Idag startar valnämndens kampanj för ett högt valdeltagande i omvalet 2011. Valnämndens ordförande Andreas Ekström. Varför är det viktigt för valnämnden att anordna en sån här kampanj? Det är viktigt därför att det här valet är precis lika viktigt som alla andra val. Det är också ett val där vi befarar att valdeltagandet kanske inte riktigt blir så högt som det hade varit i ett ordinarie val. Därför så är detta en viktig del för att få ett bra valdeltagande. Och som jag sa, det här valet är precis lika viktigt som alla andra val. Det är också därför som vi lägger ner samma resurser på detta som i andra val. Vi vill särskilt betona också förtidsröstningen i det här valet för att valdeltagandet ska bli så bra som möjligt. Frågar vi valnämndens vice ordförande Maj Sten. Vad hoppas ni uppnå med det här ovanliga greppet med att sätta upp en stor mängd valplakat? Det hoppas vi att vi får ett högt valdeltagande. 65-70% önskar vi i alla fall åtminstone att det blir för valdeltagande. Det skulle bli en katastrof om det blev exempelvis 40%. Därför är det viktigt att vi från valnämnden har en neutral kampanj och se till att folk går först, framförallt förtidsröstar. För det är den här tiden på året när det är så mycket annat som konkurrerar. Så gå och förtidsrösta på alla. Vi har ju många lokaler som det är möjligt att förtidsrösta på. Andreas Ekström, avslutningsvis, hur kommer boråsarna på andra sätt att märka att det är omval på gång? Utöver den här kampanjen så kommer de märka det genom olika sociala medier. De kommer märka det i reklam på radio och i tidningen. Det kommer också vara så att vi har valambassadörer som är ute i vissa områden som Sjöbo, Hulta, Hässleholmen och så vidare för att informera om valet. Ungdomsrådet är engagerat som en del i detta för att informera på skolor och så vidare om hur viktigt omvalet är och så vidare.